Här har man återigen varit väldigt snälla och talat om att 2X är lika med det här. Sedan har man sagt att 2X plus 6Y är lika med 10. Så att Det vi gör då för att ta reda på vad Y är. Det är att vi byter ut 2X med det som står på höger sida av likhetstecknet här. Så att jag får alltså då 4Y minus 5 plus de här 6Yna är lika med 10. 4y plus 6y, det är 10 stycken y. Och så sen har jag, om jag adderar 5 på båda sidor samtidigt, så får jag lika med 15. Dividerar med 10 på båda sidor, så får jag att y är lika med 1,5. Sådär. Och Då vet jag vad y är. Då kan jag räkna ut vad x är genom att titta på första ekvationen och ta 2x är lika med 4 multiplicerat med 1,5 minus 5. Jag får då att 2x är lika med 4 multiplicerat med 1,5 det är 6. 6 minus 5 det här blir 1. Så jag har 2x är lika med 1. Alltså x är lika med en halv. Så, där. så svar. X är lika med en halv. Y är lika med 1,5. Eller tre halva om man vill skriva svaret lite så där estetiskt snyggare. Vill man skriva det här i decimalform så får man väl skriva då X är lika med 0,5 och Y är lika med 1,5. Men erkänn, det där ser vackrare ut.